Klimatklivet kom ju som en aha-upplevelse för mig. Och tanken är att bli så mycket fossilfritt som det går att bli. Vi har kommit av naturen och vi måste leva med den. Framtida konsumenten kommer till efterfråga mer klimatsmart producerad mat. Jag kan inte göra allt, men jag kan göra lite.